Elvira undrar, om du hade en superkraft, vad skulle det vara för någon? Jag är ju väldigt svag, så det hade varit kul att vara väldigt stark. Stålmannens superkraften, superstyrka. Är det hans? Ja, det tror jag man kan säga. Han är också väldigt motståndskraftig. Man kan inte dö av något annat än kryptonit. Fan, hur många superkrafter får man ha egentligen? Han är odödlig. Vänta, han är odödlig, men det är väl egentligen bara en sidoeffekt av hans extrema motståndskraft mot kulor och krut. Mm. Pil och båge och liknande. Han har ju supersyn, röntgensyn till och med. Röntgensyn. Men han har ju också lasersvetssyn. Så han kan bränna av grejer med blicken. Och flyga. Flyga. Motståndskraft mot slag. Supersnabb. Han är onaturligt snygg. Ja. Det är han faktiskt. Är det en superkraft? Det vet jag inte. Nej. Det skulle ju vara kul att vara. Nej, vet du vad jag skulle... Superkraft. Alltså verkligen välja... Jag skulle vilja ha så här... Att någon säger någonting och så kan jag trycka... Alltså jag kan verkligen välja vad jag ska minnas och inte minnas. Selektivt minne. Ett och aktivt val. Och att när jag minns, det minns jag liksom perfekt. Recept. Man... Spara. Ja, fast det ska... Negativ kritik. Radera. Bort. Fatta vad lycklig man skulle vara. Fast man skulle också bli psykiskt störd. Alltså man skulle Nej, det tror jag inte. Jag tror att det skulle bara vara bra ju. Men tänk att minnas någonting exakt. Tänk att man skulle fotografiskt minne. Det kan ju inte vara. Ja, men det är väl inte att alla minnen ska sorteras på det här sättet. Utan det är väl en speciell knapp som du kan trycka på. Just när det gäller tentaplugg, receptinhämtning liknande. Råd, vägbeskrivningar. Alla sådana vägbeskrivningar. Du kommer till ett gult hus, sen är det ett högt träd. Sen svänger du lite, vänster. Till exempel. Att kunna höger och vänster, är det en superkraft som önskar dig? Den manliga superkraften. Den har ju många killar redan. Så. Vad skulle du vilja ha då? Föda barn, det är superkraft. Nej, jag vill inte föda barn. Nej, men jag tror, alltså, om jag, är det en? Ja, hon sa väl, fråga väl. Ja, Elvira, det var nog bara en. Ja. Snart av henne. Superkraft. Jag skulle kunna vilja vara onaturligt rolig på löpande band. Mm. I mitt jobb, alltså fatta om det bara var... Att jag bara satte på den grejen. Så behövde inte jobba, behövde inte skriva skämt. Många repa. Tycker att du är det. Du är ju väldigt rolig. Ja, men nu snackar vi stål. Alltså, många tycker också att jag är ganska stark när det gäller att hjälpa till att flytta. Men det är ju aldrig någon som tänker, det där är stål. Är det Stålmannen eller Hulken? Och det är så jag tänker med rolighet också. Jag är ganska rolig, för att vara en vanlig kille. Jag är ganska rolig, liksom. Jag övar mig på det. Men jag snackar om... ninja, du vet, sådär. Så att man bara, shit, vad fan hände? Jag, aldrig, jag skrattade så... Jag pissar på mig och glömmer tid och rum. Och det har gått 4 timmar. Liksom. Och för mig var det bara bannet. Men finns ingen gräns. Måste man inte vara lite tråkig? Fast du skulle ha det också. Det skulle vara perfekt väg. Exakt. Alltså, balans. Ja.